Den andra fru, hon har jättefin hår, jättelång. Vad tycker du om henne? Det sjuka att det gäller inte henne heller. Men vem jag... Det känns inte som att... Okej, vet du vad? Jag har skaffat 3 stycken du kan välja mellan. Då måste det vara den sista. Sist, men inte minst pojke, den gulligaste av dem. Du kan inte gifta dig med friskpur! Vad ska jag ha för barnbarn? En friskpur med en svans? Får vi se. Det är den sötaste av dem. Du ignorerar den! Pojke! Du kan inte... Det känns inte som att du vill skaffa barnbarn till mig. Nej, jag vill inte ha friskpin. Gå du din friskpin!